Tjena allihopa, välkomna till Gaminggrannar. Hiro här. Yes. Och Dave här. Och vad ska vi göra idag, Hiro? Idag ska vi kolla på 3 stycken nya fysiska releaser från Retrobit. Mm. En liten twist på den där 3 stycken. Ja, det är... den tredje kommer vi in på. Vi kommer till det. Ja. Och spelen är ju våra svenskutvecklade Alva's Awakening. Jajamensan. Till NES. Versionen. Och så har vi Guy R Us. Säg det snabbt så kommer Guy man med det. Till Mega Drive. Ja, precis. Och så... sen har vi den här lilla busen, ja. Digital Edition. Mm, av Alva's Awakening. Ja, det får ni se senare i videon vad det är för någonting. Så vi ska kolla på de här, vi ska snacka mer om dem och vi ska även unboxa dem tillsammans. Precis. Jag tänkte att jag får äran med Guy R Us, med Guy R Us och du får äran till Alva's Awakening. Ja, precis, vi delar upp det. Jag tror du kan vara en av dem som har spelat Alva's Awakening mest i hela Sverige i alla fall. Eller kanske alla fall NES-versionen. Ja. Gött, men innan vi börjar... så tycker jag att vi behöver ha lite mer passande kläder idag. Snygga till oss. Ja, vi snygga till oss. Så vi kör lite trolleri, typ. Can you say? Guy R Us! Det är bra att man får en t-shirt. Ja. Där man ändå vet hur man uttalar spelet. Ja, vi kommer in på den här t-shirten lite snart. Men vi klipper direkt och så börjar vi snacka om Guy R Us. Ja, men det är alltid kul att öppna de här spelen från Retrobit. Nya spel, eller gamla nya spel, som kan man väl säga det. Och det är alltid kul att se vad de hittar på, och den här gången har de gjort en liten sån härlig sleeve som du ser så här. Ah, snyggt. Så det är lite, och så är det lite bilder på spelet på baksidan. Ja just det, för när jag ser de här bilderna, visst berättar du för mig om att det var något speciellt med att det var massa cutscenes och grejer i spelet? Ja, det här är alltså en shooter, ska vi börja med att säga. En klassisk shooter, och det som var coolt med det här spelet var när det kom för ungefär 30 år sedan, var att du kunde sno abilities från dina fiender. Du hade någon som var... och så drog du till dig fienden och så fick du deras vapen. Jag tror det finns 20-30 olika vapen du kan få till dig på det. Och att spelet även hade otroligt snygga anime-liknande cutscenes. Ja, ah, okej. Okay. Det var det som gjorde att det stack ut lite. Men ändå att det var ett bra shooter. Det är liksom ökänt för att det var ett helt okej shooterspel till Mega Drive. Så att jag har det här i hyllan någonstans. Jag tror jag har det japanskt eller någonting. Men det är väldigt bra helt enkelt. Och väldigt snyggt som ni ser på de här. Dels anime-sekvenserna och en del bossar ser riktigt snygga ut. Och man även kan välja om skeppet, vilken hastighet skeppet ska åka på. Det tycker jag är så jobbigt att veta egentligen. Man älskar ju R-Type på de här. Men i början när du dör och sen eller vet du, och så har du ju så långsamt skepp, så måste du hitta så här speed upgrades för att få lite mer fart. Ja, alltså Gradius utan en enda speed upgrade är ju omöjligt. Ja. Det är ju bara att resetta spelet och köra om. Men det tycker jag ändå överlag en jargong med Mega Drive, att många shooters till Mega Drive har att du kan ändra hastighet på skeppet. Det är för att man har mer knappar än NES-kontrollen, ja. Så det var logiskt att lägga speed up. Men så här ser du kartongen ut och så där. Här har vi kassetten. Den är så här mörkgrå, säger man, genomskinlig typ. Ja, precis. Det känns som Retrobits kassetter alltid har någon rolig färg eller så där. Mm. Och det tycker jag är bra, för att visst, absolut, du ser på baksidan att det här är en nytillverkad kassett. Mm. Men så folk inte tror att det här är en originalkassett. Alltså det är bra att man ser att det är nyproduktioner. Och sen är det så coolt, det är reversible sleeves. Jag hade faktiskt ändrat redan. Just det, det var därför jag inte kände igen den. Och jag tycker ju om orange i alla dess varianter. Så att jag... som, vadå, ljusorange, mörkorange, apelsinorange. Ja, allting som är orange. Det är gaminggrannen orange, tänkte jag säga. Så det är nice. Och sen har vi ju, som vanligt, ett litet certifikat. Väldigt snyggt den här gången. Ah, med guldglitter och allt. Nummer 4915 av 6000. Och det måste vi nämna här nu på en gång. Att de här spelen, nästan tåget har nästan gått, tänkte jag säga. De här spelen för Retrobit har ju alltid en förbokningsperiod på några månader. Där du får boka ditt exemplar. Och så tillverkar de så många exemplar som egentligen förhandsbokas. Plus då såklart lite mer. Så att kolla med din favoritåtersäljare. En del brukar väl ändå ha några extra hyro. Brukar man inte det? Ja, precis. Man kan kolla på som Holy Diver och Super R-Type, den här samlingen som kom. Mm. Det fanns ju ganska gott om dem. Mm. Och de kunde man köpa långt efter. Men den här Toaplan Collection, det känns som att den var ganska kall i förhandsbokningarna. Ja. Och därför tillverkades inte så många exemplar. Och helt plötsligt ville alla ha den, och så fanns det inga exemplar. Så är man nyfiken på de här spelen, så är det ju vettigt att förhandsboka dem. Skulle du ångra dig i sista sekunden, då kan man ju avboka den. Ja. Då kommer ju någon annan kunna köpa den förhoppningsvis. Det jag tycker är lite kul med det här också. Jag tänkte, om ni läste engelska tidningar back in the days för 30 år sedan,
så såg man ofta den här reklamen. Har du sett den i något sammanhang? Nej, jag kan inte säga att jag minns den från 90-talet. Ja, men den sitter i min näthinna fastsättet att man såg det. Det var den här killen som typ jobbade som någon speltestare eller någonting. Och liksom gjorde lite reklam för det här spelet. Det sedan står det klassiska. Number one. Och så har det gått 30 år. Och så är han med på den här utgåvan igen, vet du. Så där ser den ut om 30 år. Hockeyfrillan är inte kvar tyvärr då. Så är det lite intervju med han då. Det är ganska kul ändå att de har valt han. Och inte liksom, för att återigen den här Toaplan Collection. Där fick man ju någon intervju med en av producenterna eller vad det var. Men det här är liksom the poster boy. Han är coolt. Och sen är det bruksanvisning. Jag tycker också det är så smart. De kör ju på engelska och även japanese. Ja, exakt. Så det, det är så enkelt för dem att bara göra en dubbelt så tjock och så. Så känns det lite coolare. Men verkligen, jag kan rekommendera det här spelet om du vill ha en bra shooter till ditt Mega Drive. Ja, och vad som var roligt var ju när du började förklara det här spelet för mig. Då blev jag så här: vänta nu, jag känner igen det här spelet, men jag har aldrig spelat när jag var liten. Och när jag snurrade runt på boxen och såg att det stod Renovation, då föll poletten ner. För Gaeris finns ju även på Evercade. Ooh. Och det är en lite kul grej att veta. Säg att man kanske hade missat det här tåget. Säg att man kanske redan har köpt den kassetten och är lite nyfiken på det här. Då kan du spela det på den Evercade också. Nice. Gött. Men nu tycker jag vi ska kika in Alvas Awakening. Alva! Hiro, can you say Alvas? Can you say Alvas? All right. Alvas Awakening, the 8-bit edition, är ju exakt vad man tror det är. Mm. Där 8-bitsversionen, nästspelet av Alvas Awakening, som släpptes på Steam 2017. Mm. Medan jag unboxar den här med plasten här. Så Elden Pixels är ju svenska, eller de håller till i Sverige, Göteborg. Med Mikael Forslind som producent, och sen har de grafiker och kompositör och grejer och sånt där. Alvas Awakening har vi ju snackat om förr. Och det kommer ju på Steam, det finns på Switch, PS4, PS5, Xbox, allt möjligt idag. Men nu, det här är ju liksom demaken till NES. Precis. Vilket är fantastiskt coolt. För det man ska tänka på är att Alvas Awakening, som först kom till Steam, eller dator, är ju ett spel som är NES-inspirerat. Och framförallt i 16:9. Men alla som har spelat NES vet ju att det är 4:3 på den liksom. Så nu har de ju liksom gjort om ett 16:9-spel till 4:3. Vilket betyder att varje rum måste ändras fysiskt. De har ju gjort om hela spelet kan man väl säga. Ja, precis. Mm. Och sen har vi en annorlunda färgpalett. Vi har ett annorlunda liksom ljudchip. Vi har istället för typ 200 meg plus så har vi 500 kilobit att jobba med. Ja. Så det här är jag tycker det är så coolt att det här spelet kommer till Nintendo nu. Precis. Så en assnygg pappsliv, inga konstigheter. Det känns som en retrobit-grej liksom. Mm. Och jag gillar när det är så här, när man tar på det här, det är lite, det buktar ut liksom. Så nu är den jättefet och nekladdad sådär. Manual, såklart. De sålde ju NES-kassetten med soundtracket på mässor och sådär. Och då fick man ju med en Steam-kod. Jag tror man fick med manualen då också. Mm. Just för att du kunde ju spela spelet på Steam liksom. Så behövde du en manual till den. Så jag tror att det här kan vara en liknande manual. Men manualer vill vi ha. Det är faktiskt lite konstigt att vi inte får med längre. Och så var det värsta brevet också. Kuvert, ja precis. From Michael with love står det här tror jag. Oho! Nice! Nummer 1000 av 5000. Nej, bricka exakt. Vilken jämn och fin. Och de här, det som är nice med de här. Jäklar. De är så kraftfulla. Verkligen. Alltså de här kan man ju ställa i... Kan som en kaststjärna nästan. Nej men alltså man kan ändå luta dem och de inte såhär säckar ihop. Så den är lite läcker. Snyggt. Ja just det, den här har jag sett. Det är en sån... 3D. Jäklar. Eller olika bilder. Ja. Det är ascoolt ju. Ja, det här känns ju... Ja, jag älskar det. 90-tal. När man lekte scratch och man här... Och sen har vi en intervju med Mikael Forslind. Den får ni läsa själva när ni köper spelet. Och sen har vi kartan. Eller karta, det är ju en... Jo, men det är typ en karta. Det här är den konstigaste formatet på en poster jag sett i hela mitt liv. Karta är första bin, tänkte jag säga. Ja. Ja, cool. Men varför inte? Det blir jobbigt att köpa en ram till den här tror jag bara. Pixelart på de här gubbarna tycker jag. Det är någon riktigt duktig pixelkonstnär som är uppe. BG vet du. Han kan sina grejer. Så om jag har förstått det här rätt nu. Så var det ju typ ett fan som ville göra
Alvas Awakening till NES. Och det gav ju liksom Elden Pixel deras blessing att absolut du får göra det här. Man kanske men... kände deras överseende kanske. Ja, nej, han fick göra det. Men det var lite för mycket att tugga på helt enkelt. Han kände att jag kommer aldrig bli klar med det här. Så de tog ju in liksom en etablerad programmerare. Som nu har glömt bort vad han heter tyvärr. Men det går att läsa på deras hemsida. Så han fick ta hand om det. Och han har släppt andra spel som jag också glömt bort vad de heter just nu. Men han är skitduktig såklart. Så med hjälp av hans hjälp då så blev det här verklighet. Men kassetten vill man ju se här nu. Precis, och det jag skulle komma till också var ju att jag satt ju och betatestade fullversionen av det här för över ett år sedan. Så du har redan kört ut det här? Ja, det här har jag spelat igenom hur många gånger som helst, NES-versionen. Så vi har den här frostiga kassetten. Ja, men det är snyggt. Ja, precis. Och den ser ju inte fastlödd ut, utan jag tror att om vi skruvar upp den här och batteriet tar slut, då kan vi bara nice. Och det är ju ändå framtidstänk. Det är smart, det är säkert billigare att göra sådär också, så det är bara win-win. Så ser man riktigt noga där, så ser man när Zoe kommer hoppandes. Ja, en sån liten på kretskortet där. Och samma sak på framsidan, så står hon ju där liksom. Cool detalj. Så det man ska veta om det här spelet också är att det här är ju liksom de väljer ju själva att kalla det typ Director's Cut på NES. För det är mer områden, det är mer bossar, det är ett nytt slut och mer musik, om jag inte redan sa det. Så har man spelat det här på Steam, på PS4, på Switchen och liksom ändå nyfiken på det, så finns det mera content här. Så det här är bara varma rekommendationer. Men så sitter man där hemma och tänker, åh nej, jag har ingen NES att spela på. Den här är kompatibel med de flesta typ klonkonsoler som AVS:en och ja, vad ni nu kan ha där hemma liksom. Så det ska vara testat och klart. Då har ju Retrobit och Elden Pixel såklart tänkt till och släppt The Digical Edition. Och vad är då The Digical Edition? Det här är någonting som jag inte kan direkt komma på att någon har gjort innan. Nej, det känns som någon, så självklart att någon borde ha gjort det. Ja, precis. Kanske för... någon form har säkert någon gjort det. Ja, det är garanterat, men jag kan inte komma på någon här och nu. Så det här är alltså ett litet USB-minne i form av Zoe, huvudkaraktären, som du dessutom kan fälla in den och ha som en liten samlarfigur i hyllan. En Amiibo. Så det här är ju alltså, här ligger ju Alvas Awakening NES-rommen. Så den här kan du plocka ut ur USB-minnet och spela på en emulator, på en Everdrive, en Mister, vad som helst liksom. Som kan spela NES-rom helt enkelt. Och då ligger även manualen här, intervjun med Mikael Forslin ligger där, och så lite wallpapers. Så det är ganska häftigt ändå att jättesmart. Att nu säljer de rommen fysiskt. Och dessutom kan jag sätta den här i min hylla. Alltså jag är mer glad över figuren. Den är så jäkla snygg. Så det är, jag tycker det är skitsmart. Så undrar om vi kommer få se en trend med det här. Ja. För jag förstår att som Gaiaris, där det är liksom ett känsligt ämne att släppa en rom så här. Så det är en diskussion för en annan video. Men det här är ju ändå liksom ett nyproducerat spel 2017 som Elden Pixels gör vad tusan de vill med. Ja. Vilket jag ändå tycker är skithäftigt att de har tagit steget längre. Verkligen. Så det är inte konstigt. Det är inte en snygg box du kan ha. Ja, men grymt. Så ska vi ta och sammanfatta. Vi tar en sammanfattning. Gått igenom här. Yes. Om man missade förhandsbokningsperioden så ska man ju tänka på att din favorit återförsäljare kan ju fortfarande ha, så att man kan boka, köpa de här fastän att förbokningsperioden har gått. De här har en release i slutet på juli. Jag så tror det är 27. Ja, precis. Amerikanerna har ju börjat släppa de här virusen, har jag sett, så de verkar ha koll på läget redan. Men vi i Europa får vänta lite till. Och om jag inte har sett det här hela fel så är rekommenderat priset på NES-versionen ungefär 600 spänn. Rekommenderat priset på Digital Edition, Digital Edition är runt 200 spänn. Och sen då Gaiaris ligger runt en 600 också. Och det är ju vad spel kostar liksom. Ja. Du får ju så mycket mer. Men den här, alltså jag är lite kär i den här. Jag tycker den är snygg i hyllan så som den är faktiskt. Ja, men den är skitfräck.
Så ja, visst, man kan ha en inplastad och så kan man ha en bara figur. Ja. Så har du något mer att säga om, nej, om de här? Nej, jag tycker de är jättefina och vi är jätteglada. Det är kul att göra de här videorna om nya spel som kommer till våra gamla konsoler. Jag tror jag har sagt det många gånger, men jag tycker det är skitkul. Ja, precis. Det känns som liksom, konsolerna fortfarande lever, att det kommer nytt liv till dem. Ja, men vem trodde att vi 2022 skulle sitta med en helt nysläppt NES-kassett liksom. Den konsolen, alla de konsolerna skulle liksom varit passé borta. Så det är jättehäftigt. Och sen är ju Retrobit har ju, vad är det? Battletoads Double Dragon på G också. Ja, just det. Det är väl förhandsbokningsperiod på den just det borde nu. Vara. Så är man nyfiken på det spelet så borde man ju ta tag i det också. Mm. Grymt. Ja. Tack för att ni kollade. Tack för att ni kollade. Ha det bra allihopa. Peace out. Gajers.